plocka blommor. Jo, jag vill plocka blommor. Tacka vill jag plocka blommor. Ängen står full. Störtsköna deras huvuden sticker upp. Helraffigt frent och festligt nästan popp. Se de där små som nickar där så nätt. Vita som pappret på en cigarett. Och vad heter de där läppstiftskära där? Och de som har Coca-Cola bruna bär. Och den med en färg som nattklubbstrinkar har. Och den med en form som liknar ett pessar. Skogen är fylld av frågetecken. Vem ger mig svar? Jag vill plocka blommor. Färg-tv granna blommor. Elisabeth Arden sanna blommor. För att glömma bort min vän. Vi gjorde slut igår och sånt är trist. Han var sån skicklig ragtime-pianist. Nu ska han suddas bort ur minne. Här bland blomma, blad och kvist. Men där bak skallen lever han kvar, min jassige kar. Vart är i skogen ställer min färd, hör jag rajtan Charlie. Slita tangenternes knatter, nattrök och whisky och spöjt. Tacka vill jag plocka blommor. Fly bort från allt och ut. Ranta i backarna branta. Plocka va planta som stigarna kanta. Woppilanta rakt ut i naturen. Men där bak skallen lever han kvar, min jaske kvar. Vart är i skogen ställer min färd, hör en ejtan tjalli. Slit tangenternes knatter, nattrök och whisky och spoj. Tacka vill jag plocka blommor. Löga min själ med intressanta nya bekanta. Karavakanta får man väl anta. Woppilanta finns här i naturen. Ja, naturen är en fantastisk företeelse. En alldeles fantastisk företeelse. Men man måste kunna konsten att läsa i den. Man måste kunna konsten att läsa i naturen. Kan ni läsa i naturen? Jag kan. Jag kan. Vänta, ska jag ta på mig mina naturögon. Så där. Nu läser jag. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Så mycket nyheter. Jag trodde jag hade läst ut den här skogen för länge sedan. Men så visst är naturen inrättad att det alltid finns några små sidor kvar för den läskunnige. För den läskunnige. Se bara. Se på detta ädelbuskage. Denna fantastiska... Åh, förlåt, fröken. Rågerstopp. Ja, jag trodde det var en kärringfibla, ja. Förlåt. Kärringfibla? Säg fröken. Rågerstopp. Kan fröken. Rågerstopp. Läsa i naturen. Nej. Nej, men kom. Kom så läser vi tillsammans. Den här ampertallen till exempel, den har jag aldrig läst. Nu läser vi den. Jag bryter en kvist. Och så tittar vi efter inne i själva inre barken. Så ska vi finna hur det fullkomligt dräller av små lustiga, trassliga toppar där. De har nämligen åstadkommits av det lilla kapuchonflyet, har de. Kapuchonflyet? De har nämligen åstadkommits av det lilla kapuchonflyet, har de. Kapuchonflyet? De har nämligen den så kallade näsmarkrymplingen, ja. Näsmarkrymplingen? De har nämligen åstadkommits av det lilla kapuchonflyet, den så kallade näsmarkrymplingen. Näsmarkrymplingen? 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 Nej, skrik inte så då vaknar han. Han ligger för poppad där inne. Ligger för poppad? Han ligger för poppad där inne. Ligger för poppad? Han ligger för... Han ligger för pappa där. Jag tror vi vågar väcka honom. Jag skrapar lite på den gula hinnan. Edderrapp, edderrapp, edderrapp. Och ut tittar ett litet grönt huvud. Skakar på sig och vill inte att man ska göra så. Man får ju förstå honom också.
Det är en ganska lustig liten krabat, den här lille baddaren. Vi ska ta plocka fram honom. Kom med dig, kom. Titta, han har två rätt långa bandade ledben med tre leder i varje. Tre gynnarleder i varje krabatben. Gör sammanlagt sex baddarleder. Aj, där bet han mig. Ganska så ordentligt att han bet mig i innerhanden. Det får han naturligtvis inte göra. Inte får han det. Men så vist är naturen inrättad att det gör han ändå, den lilla retstickan. Tvekar jag inte att kalla honom. Är det ganska gott? Är det ganska gott? Är det ganska gott om sommarmyrten och ängsfrossa? Det är ganska gott om sommarmyrten och ängsfrossa nere på marken. Och där borta i höldret formligen sprakar det till av brudväkta, nypel och gumdallra. Gumdallran har skjutit upp igen. Alla hagmarkernas muntra små lansettgräs tycks ha mätt upp mangrant till detta drottning Floras färgglada cocktailparty. Överallt har vi dem. Sniljebytta, markask, riddargap, vitsippa, nådiga malte, kläm till mig hårt och mormors bäcken. Hela serven är här. Vitsippa! Ja, vitsipparna kommer med och vi ska företa ett litet experiment. Vi kommer nu att företa ett litet naturexperiment. Om fröken Roggerstopp är snäll och ställer sig i detta gigantiska bestånd av tantmässling som växer där. Tantmässling? Ja, där växer det tantmässling. Kliv in i den, in i mässlingen och så går runt med benen. Ska vi se på något roligt? Runt, ett varv till med benen. Ska vi se på något roligt? Ja, titta! Se hur benen blir liksom alldeles kryttiga och slämmiga av stängelgrädden. Stängelgrädden? Ja, stängelgrädden eller knoppvasslan som den också kallas. Knoppvasslan? Det är ganska fantastiskt liten vassla den där. Ful ser den ut och pyton luktar den. Och har man väl fått sig ett lager av det där kletiga moset på bena och det inte går att få bort det. Tänk att då vet man att tantmässlingen har varit framme igen. Framme, vi ska företa ytterligare ett litet naturexperiment. Bryt en liten stängel och så kom hit med det till mig. Vad vill du bryt? Bryt en liten stängel och kom hit med den till mig. Så ja. Och så bryter du den. Se upp för tockentaggarna och giftbaljorna. Jag varnade. Lite för sent, men jag varnade. Titta. In i det lilla gröna rövet där. Ja, det är som ett litet grönt röv där. Grönt röv? Ett grönt röv av den med säregna struktur. Säregna struktur? Ja, en struktur som erinrar om vissa rotfrukter. Rotfrukter? Ja, och erinrar om vissa rötter och vovor. Rötter och vovor? Rötter och vovor. Rötter och vovor? Rötter och vovor? Vovor? Det är de små savbrillingarna som bor där. Savbrillingar! Ja, det är de små vi har hittat savbrillingar. Se, titta hur de irrar på frökens händer. De tycker inte om att bli störda, de där rackarna. Ja, de har små okynniga utsläpp för sig. Det svider lite grann, men det går över. Redan efter någon liten månad skulle jag kunna tänka mig. Det går att äta de där blommorna. Ät en sån där blomma. Det ska man ha gjort någon gång i livet, tycker jag. Nej, tack. Jag får inte för min läkare. Pröva själv. Hela tussen. Inte bara buskablik. Ja, nej. Det är inte gott, men det går att äta dem. Man kan till och med få små elakartade utslag av de där rackarna. Om man skulle vara speciellt känslig för denna art av hornkynna, som jag ser att fröken Roggerstopp tycks vara. Känslig för hornkynna att hon är. Hornkynna? Hornkynna, eller lämskmantel som den också kallas. Lämskmantel? Ja, lämskmantel eller gravtuta som den också kallas. Gravtuta eller tarmspräcka som den också kallas. Tarmspräcka? Ja, tarmspräcka eller kyss mig i häcken som den ännu inte har blivit kallad. Där har vi dem. Titta i luften, nu kommer de allesammans. Jag väntade på dem. Det är de små bostonkrankarna som samlas här års. Oj, de kommer söderifrån och de kommer hit och för de känner sig attraherade av stanken från munnen sen ni åt av blomman där. De kan bitas lite elakt de här också, ska jag säga. Men inte just nu, tror jag, för nu har de inte tid, för nu farar de sig nämligen. Nu farar de sig. Det gör alla djur i naturen ideligen, farar till far. Stora och små. Man skulle väl tycka att de här, va? Att de vore så små att det inte skulle löna sig att fara sig. Att de inte skulle få tag på varandra i luften, menar jag.
Det är ganska stort i luften, menar jag. Det är mycket enklare för oss som står på jorden. Va? Det är mycket enklare. Det är ingen konst alls. Det är bara... Jag ville bara företa ett litet naturexperiment. Egentligen är skogen, den stora, bussiga, kamratliga skogen, fylld av små rackar och bytingar och tutingar och getingar och konstiga saker. Tänk igår när jag var ute och gick här. Jag var ute och gick här igår nämligen. Fick jag syn på ett alldeles nytt djur. Jag såg en rutig anka och jag tänkte, nej du, det finns inga rutiga ankor. Nu, sa jag till mig själv, nu har du varit framme och nallat av malersbrännvinnet, sa jag. Men det var sant. Det var sant. Jag hade nallat av malersbrännvinnet. Och ändå, förstår ni, så var det en rutig anka. Och jag plockade upp den för jag tänkte, man kan doktorera på den här ankan. Så visst är naturen inrättad att man kan doktorera på vad fan som helst, har jag fått lära mig. Och medan jag står där med ankan så tänker jag, det kanske är klokt att ringmärka honom. Så man skiljer honom ifrån andra rutiga ankor, tänkte jag. Så jag tar upp en liten ring, håller ringen i den handen med ankan här. Vad händer då? Vem kommer löfsande? Vem kommer löfsande om inte Nisse Lindman? Tjenare, säger han. Vart ska du ta vägen med den där grisen? Grisen, säger jag. Det här är ingen gris, det här är en anka. Jag talar inte till dig, sa han. Jag talar till ankan.